Hej bloggen. Jag hoppas allting är bra med er och att ni har haft en jättetrevlig lördag. Just nu så har jag precis varit ner tvättstugan och så har jag varit ute med min hund och sett lite mys med min darling. Men han var trött så han inte vila lite så den sa han ska sova en halvtimme. Så vi får se när han kommer upp igen. Och under tiden tänkte jag skriva lite. Jag ska visa en sak förresten. Vänta. Som jag tänkte berätta. När jag blonderade mitt hår till detta så var jag jättebra. Och det var en svart kroff. Ja, ni vet vad jag menar. I alla fall, blonderingsfärg. Och sen när jag var klar med färgningen och sköljde ut det så var det jätteblond. Så vet ni att man ska ta sån här efterbehandling. Och det är då anti-yellow hårinpackning. Jag vet inte om jag ser så vad det till så ser man ut i alla fall. Och när man öppnar denna så är det lila hårinpackning. Den är jättelila. Och jag var lite skeptisk till att sätta den här mitt hår för jag tänkte, ska det bli lila? Men eftersom att det är en hårinpackning och den låg i förpackningen och det var mitt att man inte ska få gult hår så gjorde jag det. Och jag hade i den i 3 minuter som man ska ha i den. Och så följde jag av den. Och gick upp, torkade håret och skulle kolla i spegeln hur det blev. Och jag blev förkrossad. Och mitt blonda hår var inte blont längre. Det var lila. Precis som den hårinpackningen. Och jag fick panik. Och affären var stängd. Och jag kunde inte handla en ny blondering. Så jag tänkte, men det kanske försvinner. Det är ändå en hårinpackning, det måste ju försvinna. Så jag började föna håret. Och det blev inte bättre. Så dagen efter så tänkte jag när jag vaknade, nu ska jag skriva och klaga till dem för så ska det inte vara. Men jag kom aldrig så långt att jag skulle klaga. Så jag duschade nog igen. Och testade samma procedur igen. Att tvätta håret men inte med detta med vanligt shampoo. Och fönade och kollade mig i spegeln. Då var håret inte lila längre, det var blått. Och galen som jag är så skit jag i det. Visst jag var sur på att mitt hår var grått ungefär, blått. Men jag satte upp en hästsvans och så ringde jag till Jusse och de bara skrattade åt mig. Och 3:e dagen så var jag fortfarande irriterad över detta. Och jag åkade liksom till dagis och lämnade barnen i blått hår. Och så de tror jag är gal. Men på kvällen, den 3:e dagen, så duschade jag igen. Och när jag fönade håret då så hade faktiskt allt det blåa och lila försvunnit. Och håret blev extremt blont. Så jag råder er att ni som verkligen vill ha jätteblont hår får stå ut helt enkelt med att ha lila blått hår i 2-3 dagar. För hårinpackningen sätter sig till i håret ändå fast du sköljer ut det. Men efter 3-4 tvättar så försvinner hårinpackningen från håret. Och då är det jätteblont för den jämnar ut så att du inte får gula ränder i håret. Förutom jag eller jag har mörkhår här uppe. Men den jämnar ut toningen i håret så hela håret blir blont istället för typ en gul där och blont där. Så ni andra som tänkte som mig när ni hade denna att shit, mitt hår är verkligen förstört. Och jag måste köpa en ny blonderingsfärg. Gör inte det. Eller om ni ska ut samma kväll kanske ni inte vill gå lila eller blåhåriga eller gråhåriga. Så stå ut i 3 dagar så funkar denna. Jag vill bara säga det till er så ni vet det. Så ni inte får samma panik som jag fick. Herregud, jag visste inte om jag skulle gråta eller skratta när jag såg mig själv. Så Schwarzkopf, blond, anti-yellow hårinpackning, hårkur.
är faktiskt bra om man har tålamodet att vänta de här 2-3 dagarna, vilket borde stå på förpackningen när man tar denna. Tycker jag att de borde skriva dit, för annars kan man tro att man har blivit lurad som jag gjorde. Men nu ska jag titta lite på tv och dricka Monster. Då tar man ett litet blås. Och sedan får jag se vad kvällen ger. Men har ni tråkigt och känner att ni tycker shit, det borde hon prata om eller någonting, så är det bara att skriva. Så hörs vi sen.